Vi är vid Svarteflon i Hjälmsult där det finns ett litet alkärr med en del grövre träd av klibbal. Flera av de här träden har välutvecklade stamhål, vedblottor, torrgrenar. Det var häckar rovfågel i ett av de grövsta träden också. Ormvråk. Stora delar är ju lite yngre, vilket syns tydligt i bakgrunden. Här är rätt gott om död ved, så förutsättningarna för vedsvamp är goda. Och jag har hittat bland annat kantarellmusling, valkticka och alticka. Och det är just kantarellmuslingen som jag tänkte vi skulle titta lite på idag. Här är kantarellmusling på en klen gren av klibbal. Och det är rätt vanligt att man hittar den så, även om den kanske är ännu vanligare på bok och hassel. Det är en före detta signalart, men den räknas nu mer som allt för vanlig för att kunna ha något högre indikatorvärde, åtminstone i den allra sydligaste delen av Sverige. Som jämförelse, som man ser hur den är storleksmässigt. Den är rätt så lätt att känna igen. Storleken, sättet den växer på, färg och form, och när man väl har tittat på undersidan också så är det sällan någon tvekan om vad det rör sig om. Jag har sett att vissa har misstagit epaulettsvamp för kantarellmusling. Men när man vänder på dem så är det rätt stor skillnad. Här borta är ytterligare en gren med kantarellmusling.